Hej paisanos! Det här är Super Mario Bröderna Super Show! With the Mario Brothers and plumbing's our game. We're not like the others who get all the fame. If your sink is in trouble, you can call us on the double. We're faster than the others, you'll be hooked on the brothers. So hang on to your seat. Get ready for adventure and remarkable feats. You'll meet Koopas and Troopas, the princess and the others. Hanging with the plumbers, you'll be hooked on the brothers to the bridge. Du kan aldrig gissa vem det var som ringde. Vänta ett tag. Låt mig tänka. Det kommer till mig. Tommy Lasan, den stora baseballcoachen. Hur tusan kunde han veta det? Men Mario, från det ögonblick du sa ja, sir, Mr. Lasan. Pang, rätt i huvudet. Hur tusan kunde han veta det? Så varmt, så varmt. Vad gör du med mina köttbullar? Hör på! Det är tydligt att Mr. Lazan kommer hit för att rekrytera en av oss till nya Brooklyn Dodgers baseballslag! Ah. Ja, och nu tänkte jag öva lite på att kasta, okej? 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 Hitta på den nu! Och först! Ah. Kolla nu! Ja, det... Min snabba boll! Ah, ja. Beredd? Ah, ja. Okej, all right. Kassare, gå upp med 25 öre dussinet. Jag anser det helt uppenbart att Miss Lassan kommer få racka upp mig, den stolte slagmannen. Kör på det nu och kolla in en höjdare här. Kör upp bara! Kommer. Spänningen är olidlig här. Publiken står upp, två man ute. Den stolte Luigi står beredd här. Han är beredd, han väntar. Han får in en fullträff! Wow, över staketet! Publiken är tokig! Graciös springer han iväg. Han rundar som ett proffs på väg mot en homerun. Löper runt, är på upploppen. Publiken håller på med tokig. Yeah! Stopp ett tag. Jag slog den över staketet. Ta det lugnt, det finns massor av såna här kvar. Kom in! Va? Jag sa att jag slog den över staketet. Rena turslaget. Yo, yo, it's the Mario Brothers. And plumbing's the game. Found the secret water zone. We're working on the drain. Lend the princess a hand. In the mushroom land. Join the action with the plumbers. You'll be hooked on the brothers. Now, evil Koopa and his troopers are up to misbehaving. They kidnap the princess. Mushroom land needs saving. Abusing and confusing. Everybody discovers they can't help but be hooked on the brothers. Sida nummer H2O. Vi var på väg mot faran i djupet nere i Aqualandet. Vi skulle slåss mot Barracuda, den mest lömske skurken under havsytan. Hörni, gänget! Ser ni inte som har problemet börjat doda upp sig? Det är en sjöjungfrusvamp. Och jagar som en blubbläckfisk. Kom igen! Nu ska vi lära det där fula monstret att hoppa på något som är lika stort som han själv! Låt sjöjungfrusvampen vara din åttaarmade bläckpump! Släng mig i avloppsröret! Jag kan ta dig med sjuarmad bakbundna! Oh!
Tänka bläckfisken dig för. Han jobbar en barracuda. Den onde reptilen kidnappar mitt folk och gör dem allihop till slavar. Men vad är din kung? Neptun, djupets herre. Barracuda har fängslat honom. Snälla, ni måste hjälpa mitt folk och befria vår kung. Det är därför vi är här. Vi ska knocka den där sopan Koopa. Jag sa, du är kung Neptun, djupets herre. Nu ringer han att han är en koppafånge. Med dig som min fånge kan jag lugnt sprida min onda elakhet över hela Akvalandet. Lugn i stormande böljor och simma med strömmen. Ta det då i lyxsalighetens ocean. Livet är för kort för att vara en kruka. Varenda in i sjöblöta snackar du om. Ha lite kul, grabben. Var glad som en lärka, i korthet, var kompis, inte fiende. Dumpa dåren i fängelsehålan! Om det är någonting som jag inte tål så är det en trevlig konung. Skaliga nyheter, skumliga barakoket. Mario-bröderna har anlänt till Akvalandet. Det här är sista gången de makaronituggande snorgärsarna förstör nöjet för mig. Låt Koopa-packet gå till attack! Titta! Barracudas hejdukar tvingar mitt folk att samla ihop alla guldmynt från alla sjunkna skepp i Akvalandet! För det är alltså spån Koopas dumplan! Vi måste hjälpa de stackars sjöjungfrusvamparna! Hör på! Så här ska vi göra! Har du blivit galen? Det är det där självmordet ju! Luigi, är du modig eller är du en blötfis? Inte något. Jag är fegis. Men vi prövar din knepiga plan. Jag tror han fick bommen i roten. Nej, friskynne! Sjöjungfrusvamparna fortare, ni kan säga mozzarella milkshake. Räkna inte med det, pastaäckel! Stormande böljor, det är Barracuda! I egen hög person! Sänk ner nätet! Vi har blivit Koopa-fångade!
Den här gången, tentuven, kommer jag spola ner er i domedagens avloppsrör. Släpp oss, Barracuda, ditt vidriga krokodilöken. Kommer aldrig på fråga. Den här gången kommer ni få en enkel biljett till de stora regnmolnen i himlen. Kom igen, fånspån. Det är dags att plundra. Allihopa följer mig. Klokrabban fick sus i kulan. Vi måste komma på ett sätt att rädda kung Neptun. Jag lovar att han kan hjälpa oss att slå Barracuda. Då måste vi komma på var Barracuda gömmer honom. Jag kan hjälpa. Jag vet en hemlig gång till Aqualandets fängelsehålor. Kom, det är bråttom. Vilken öken. Instängd som ett snigel i ett skal. Fångats med stormvind med Carola. På något sätt måste jag komma ut och hjälpa mitt folk. Vad nu? Vår ensam stora härskare i undervattensvärlden. Heliga Makrill! Vem är du? Men Barracuda har många fler soldater. Vi är för få för att slå honom. Oroa dig inte för någonting, min lilla delfin. Jag samlar ihop några skumma kompisar. Den där Barracuda kommer få det ordentligt hett om öronen. Åh, store envåldshärskande Copa 1. Jag kommer med den sista guldmynten från det sjunkna skeppet i Aqualandet. Menar att det här är allt? Med det här guldet köper du inte många hamburgare. Fördömda krokodiler, vad var det? Barracuda, du har ett problem så det räcker att bli över. Alvara, tack och framåt, man! Tusan! Det är de där fasta, flottiga rörmockarna! Just det, Barracuda! Och nu ska du få rören rensade! Det ska vi bli två om! Copa Puck! Attack!
morfru rädda mig och befria oss från kopan. Vadå? Nöjet var vårt. Hela den här historien fick ju ett lyckligt slut. Inte för en kopa. Vatten och regna! Sonja, och det är en stor ära. Absolut. Okej, coach. Vem av oss kommer med i laget? Sådär. Hör på, grabbar. Det är därför jag har kommit. Dessutom måste jag se era prylar. Du vill se våra prylar? Vi börjar på innerplan. Så kör vi från början och upp. Okej, då kör vi. Håll i bollen nu. Kom igen, Mario. Nu kör vi så ryker. Hör på, Mario. Du kastar. Luigi, du tar emot. Okej, plocka fram grejerna nu. Kom igen nu. Ta det lugnt bara. Jag måste bara få dig på det här. Kom igen. Jag behöver inte honom. Jag kan både kasta och ta emot. Okej, kan du lägga av nu? Okej. Får se på en riktigt snabb boll då. Jag kollar hastigheten här. Kom igen. All right, Mario. Kom igen. Jag får ni bara så ryker om det. Får se på rökaren då. Kom igen någon gång då. Vad står det? Fortsätt med ditt ordinarie jobb. Okej. Hur är det? Hann jag eller är jag ute? Du hann. Han är totalt ute. Nej, men stå inte bara där då. Kom igen. Sådär. Då så. Vad tycker ni här, lasagna? Vem av oss kommer med i laget? Ingen av er. Jag är här för att provsmaka köttbullar. Var köttbullar? Ja, jag ska öppna en restaurang i Brooklyn. Och jag har letat överallt efter den berömda Mama Marios köttbullerrecept. Tycker du om dem? Smakar som hästdöga! Han kommer hem med ingrediens. Så här gör vi! Eftersom jag redan smakat på dem, tar jag med mig resten till arenan. Ska du ge dem till laget? Nej, ha leder runt dem och använda som bollar. Kanske hjälper mig att komma upp i källan. Stopp ett tag. Komma upp från botten av ligan? Nej, jag menar från det här källarrucklet. Hur går det för oss då? Jag tror det finns något ni kan göra på arenan. Snackar vi om att kasta skruvbollar och snabba bollar? Nej. Vi snackar om att kasta jordnötter. Ja, jordnötter, det är ändå grejer, va? Att kasta massa bollar, va? Skruvbollar och vridbollar och bollar hit och bollar dit. Va? Det här är bättre. Till nästa gång, allihopa! Super Mario! Do the Mario swing your arms from side to side. Come on, it's time to go. Do the Mario, take one step. And then again, let's do the Mario all together now. You got it. It's the Mario. Do the Mario, swing your arms from side to side. Come on, it's time to go. Do the Mario, take one step. And then again, let's do the Mario all together now.